Det var ju inte min hjälte till det. True. My bad. Här kanske. Ja. Det har varit lite för lätt på sistone. Jag inte skulle göra förra runda. Jag ska säga att jag inte skulle göra. De kommer också att dra och förbanna den säkert. Tack. Tror de tänker så mycket. De har pickat mig. Så gör jag typ det. Det är nice att Invoker blir vann, för de har ens bara spelat mycket Invoker. De snackar ingenting. Vad kan han sno på? Nej, okay. En till Spectre. Mm. Surprise. Inget som Rubik. Sniper är ju fan lite cray alltså. Jag går Sniper. Det är fan mig. Han kan dock hoppa in på mig. Ja, Spectre kan ju bara hoppa in på mig. Han måste ju välja vilken han ska hoppa in på. Han måste gå på mig. Han kan inte gå på Sniper. Asså, alltså, guys. Ska vi kunka så bara... Nej, men alltså, annars då? SF är väl den andra, men liksom, det är ju lite samma sak. True. Eller så, alltså, inte riktigt. Varför fel på Storm? Det är väl nice. Nu hoppar Void på ena och... Jag är lite sugen på att köra Storm. Alltså. Storm kan vara riktigt nice. Storm... Ja, det blev sniper, okej. Okay. Men det är lugnt. Storm... Ni får stå på varandra, så när de hoppar på er så spelar jag bara så. Jag tänkte, om du Storm så kan du hoppa in i backlinen. Det låter skitsmart att vi, de måste fokusera så jävla hatt du har i mig. Ja! Jävla professor alltså. Hjälme. Tack. Hjälme, det är inte du. Nej, Void Spirit och... Alltså, innan vi börjar gamet så ska alla köra player, eller så här first person mode på sniper. Alltså, vad vill du? Man vill inte dö mot den där. Alltså, du är skitful. Tack så mycket. Jupp. Tack. Jag menar, varsågod. Nej, det är fan cray. Aha. Nu har jag också skickade det i... Jag fick precis en 30 minuters manta. Nu är jag klar. Nice. Han mantade direkt och så sprang han in med Illusions i motståndarlaget och dog med dem innan de hann slå ett slag. Nu kan han inte fighta eftersom att han inte kan ta på Silence. Vad spelar här den andra? Grit. Vilken är den? Ström spelar Storm. Storm. Okay. Jag har ett quest att jag måste swappa mina enemies och sen ska de dö 5 sekunder efteråt. Absolut. Så vinner den här, då har vi bara gröna. Så när du ska axe crawlar, alltså när du ska ultra dem Arvid, kanske jag swappar ut dem bara för att... Ja. Nej. Kommer du gå axe eller? Jag vet inte vem vi kan skälla på när vi inte vinner vägen. Jag kommer. Swappar ut Spectre på 2 HP så här, springer iväg över de klippar man bara. Ja just det, de har fan ork. Aha. Jag skiter mest när jag späckar på min dot. Han kommer ju bara kunna dispendera. Späckar jag. E och Kuba. Kuba. E och Kuba. Nu fick du till det. Tack. Din är med Aruba. Aruba! Fan, jag saknar i Legionär och Skoga. Perfect. Det var magas. Ja. Och så köpte man Sol's Bulwark. Det var min armor, tror jag. Det var ju som en budgetversion av... AC, precis. Du fick bara armor, ena armor. Visst, man kunde välja vilken du vill ha. Ja, visst, positiv eller negativ. Som Rubik's aura. Nej, what the fuck? Fast med fysisk armor. Den var så för innan inte så länge. Nej, jag bryr mig inte, Gustav. Okej. Okay. Snurra axe. Nej. Snor varandra slag. Ja, han fick honom. Så är det. Hopp. Han tog range creepet och jag ställde mina... Det här är en Oracle player, by the way, hörni.
fast han snodde ju lastisen från Spectre också. Ja, fast... Ja, kul ja, nu. Jag hinner kanske pulla. Ja. Nice. Jag kan tanka mig med lite Oracle på väg. Jag köper en pjux, first item. Kan vi fånga den jävla? Jag harassar med min kub. Där, go go. Bra harass, väldigt bra. Vad jäklar. De smiter med allt med guld. Skjut, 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 skjut. Ja, de är slåade. Pjuks. Väldigt bra. Fuck. Eller, vad är det? Jävla rare sight det där alltså. Fan, jag såg att det var Voidsphere, jag trodde det var JV. Ja, exakt. Ja, det var så close, det var så close. Ah, you took my hero and played with me. Jag vill ha en... Vill du att jag ska maxa el eller ska jag ta W, Oscar? Nej. Jag tror W är bäst, eller? Jag är inte med damage, men... Nice. Bra. Minutarmar på dem och bara bankar dem. Fan, de har suttit i det här gamet alltså, mina... Nej! Kukens rumpa. Där är det... Jag får kill om jag var med mig. Så det var ganska nice att inte gå... Dot. Man blir rätt. Den är, alltså, den är jävligt bra när de inte... För, alltså, för, så lägger den bara på supporten och jag... Alltså lilla movement speeden ger mycket jag får för mango, som support. Liksom. Jo, jag vet, men det jag tänker mot just Oracle så är det... Ja, ah, nej, verkligen. Det är helt rätt nu. Jag köpte ett par som jag vill ha boots innan jag skickar ut. Ja, det var det. Okej, de får push. Ja, bra, bra, bra. Stoppa dem där. Nej, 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 nej! Jag måste skjuta på dem. Nej, kan inte in. Ja, nu, alltså... Oracle. Hans Oracle gör ju mycket damage. Jag kommer nuka för det. Japp. Jimmy? Jimmy? Mm. Jag har ingen kul dock. Kurde. Ja, du får dem. Åh jävlar, jag dog medan jag kollade på det. Fuck. No. Jag hade ingen boot. Fuck. Oh no. All right. Nej, what fuck? Jag tror det. Nej, va. Markar på trän. Jag står här med en mana på ett tag. Ja. Yeah. 10 sekunder typ. Det är nog... Ja, precis. Du går nog Vanguard här. Ja. Absolutely, I do. Han ska dö. Ska jag stacka den? Eller den andra? Ja, här. Kan du väl göra. Minus. Åh, oh, nice, Martin. Vad fejt din? Han går med solo XP också. Vilken jävla true support player. Haste-bot. Nej, men hörru, jag klickade på min kru istället. Är det med TPM i det fall han där var med haste? Jag killade 3 i min kru. Ja, vänta, Martin. Nej, men inte jag ger dig ett fighten för kruen. Var det mer än så? Nej. Jag tepar bort några IV så.
Eller 6 nu. Nice. Nej, det var ju så typiskt. Han ska dö. De ser mig alltså. Jag löper. Kan stanna här. Nej! Nej, vad tar bråket. Close, close, close. Men ja, nice. Ändå. Jag kör mid nu alltså. Jag kör en hand. Jag kan stanna. Jag kanske vill köpa en casual hood. Eller inte hela hood, men alltså. Nej. Magic receipt. Cloak. Ja, eftersom att den här oraclen. På mig eller på JV? Ja, nej, på dig. Ah. För att oraclens E kommer göra ganska mycket på det annars, tror jag. Missbot förresten. Ja, ingen bot. Jag har ulti nu. Han är en triple stack. Nice. Han är ju stack topp. Nej. Jag har inte TP, jag kan TP på... Är Martin är död. Mid. Ja, du får försöka springa Martin. För långt bort för jag ska... Har de pullat? Ja, det hade de verkligen gjort. Vi kör på oss, ja. Ja. Nice Martin. Nice kanske. Jag har ingen... Nej, vi har börjat som honom. Bra. Sickers. Så mycket med det där med brandet. Spammar med stick. Han tepar ut. Men Rubik där. Yay. Bra. Jag har snart vangar. Bara rasa lite. Jag försöker en triple stack, det kanske går. Jag har en på ingången nu. Jag kommer, Oskar. Kan jag plocka en gång? Så har jag bara level 2 snurr för att jag är sämst. Du kan bara inte. Och vi behöver en ward för att se om de kommer. Såg du min hero rörde sig, Martin? Nej. Den är såhär snappa såhär. Ja, ah, det är bra. Fett weird alltså. Oh god. Ja, men han tepar ut på Kunka så han är ingenstans nu på ett tag. Det är stark som fan här. Ja, jag vill bara bli level 7. Så jag har level 3 snurr i alla fall, ja, Kunkar men jag gick tillbaka mycket. Då. Så ja. Kanske behöver 8 också, jag vet inte. Nej, det tror jag inte, med vägar. Okay. Det är Bantus nu. Vi körde innan alltså. Kan vi gå för den? Ska vi köra Bantus innan? Ja, Bantus innan. Lite låg, men kanske. Du får fronta. Ja, miss mid. Okay. Ja, jag kanske inte borde ta... Nice. Alltså nu står han bara här, vi måste få bort honom här. Jag vet. Annars kan men, jag... Annars är ingen idé. Mid. Jag tepar. Jag ser det på TP. Jag tepar också. Jag försöker. Oh, jag är död. Åh oh, fan, jag avbröt mig. Fan, det var inte meningen. Sorry, det var inte meningen. Långa där. Tremid. Pusha nu, vi har ju katapult här och Kunkka TP då. Tremid. Jag tror Rubik, jag vet inte om det är heller. Tror Rubik gick nog bara. Kunkka här. Han har ju varit i folkbrott. Springer topp, det skulle vara viktigt att få stärken alltså, tror jag. Jag kommer en board så kan vi... Jag går nästan och bara tar henne. Nu har jag level 4 snurr. Snurra, Axe. Nice. Oj, kunde jag igenom? Rubik här. Okej, misskunkar, vet inte om
Ruby kom en Q, den är level 1, men... Ja. Okay. Vad ska det bli? Jag kanske kan... swappa honom med någonting. Ja. Nej, va, max range. Jag tror swap du kommer. Last den. Jävla trashcan. Jäkla tornrangen. Har du något topp? Nu har jag ingen lång CD på min swap här. Ja. Ja, just det. Men vi fick en kraftfall. Åh, oh, shit. Åh, oh, jävlar, här var void. Jag drar alltså, kära. Tror jag. Nej, nej. Nice. Han är nog rädd. Fyra topp. Void Spirit kom in. Han har fortfarande det. Ja, du kom ut och det var en... Det var, ja, det blir, vad fick han? Ultra. Han har min Cursed Crown. Åh, oh, den där... Haunt använde också, så att... Eller... Vill du ha den? Okej, okay, ja. Eller, jag vet inte. Nice team. Jag tror jag TP'ar bort. Det känns som att de kommer vilja göra, gå där nu. Ja, det gäller mitt. Men jag är nog. Och panik var jag. Ah, kanske borde vart mitt. Jag vet inte. Sitt. Men det var bra. Nej, men ja, han tar ju hela HP typ. Det är fan fine. Det är ingen topp. Jag vet inte vad de gör. Om de skogar eller om de är på gank någonstans. Jag springer mot mitt. Jag har snart swap. Är det bakom mot mitt, som det är så. Så länge vi inte instadör på mig i Team Fighter så kommer sniper alltid göra damage typ i gamet. Så det är, tror jag, rätt nice ändå. Du kan typ farma lite med dem. Han går Hex, jag går Jules. Eller nej, jag menar Silence, jag är ranged. Skjuter du? Nope. Alltså vissa camps är så jävla efterblivna, de bara går ut en meter från stack. I guess att Spectre skogar. För Oracle sitter topp och bara... Helt misspot. Du kan, ja, ska vi ta topp 2 då kanske? Vi bara pullar varandra, ja, till de två campsen liksom. Ja, du vet. Jag kuttar över. Jag vet inte om jag ska sitta nu alltså. Resmid. Jag snart blink. Nevermind. Ja, nu... Spectre typ i deras triangel kanske. Jag vet inte. Jag tror han är på de här camps. Han har ingen blade mill va? Jag tror inte det. Han har arcane på saken. Kan vara jobbiga fights. Ska vi ta top 2 eller? Ja, just det. Men du behöver många människor. Okej, jag springer upp. Jag har inte med om det skulle vara så. Där. Oh, jäklar. Jag är här också. Ja, Karen bort man. Behöver jättelite. Det är en Rubik här någonstans också. Jag silencer en Oracle och Greenpunk. Nej, men jag är inte där. Eller vänta på Blink. Ja, vänta på Blink. Jag missade. Ja, Blinking kom in. Nu är Void Spirit TP. Döta dem. Miss Kugga. Här Kugga. Okej. Vi pushar tornet, du och jag, Oskar. Och så har vi, när vi har blink på Axe. För den är snart här, va? Den kom, alltså den där på kurren här. Ja, Martin där det var. Men det är lugnt. Sorry, men det är... Vi tar på. Ja, alltså Rubik har antingen gått hela vägen så, eller så har han TP'et. Så han är där nere nu också. Oh lord. Nice. Senare, man kan ju kunka komba när man står still här, så det är lite så här läskigt. Han använder det. Ja, okej. Kunka på mig. En minut ser det väl, 50 sekunder tror jag. Okej. Fan vad jag... Fucking dör alltså. Jag skulle inte ha använt den där. Okej, gratis torn. Jag kan... Jag tror inte det är särskilt bra för dem. Nej. De borde fighta oss här, jag vet inte vad de gör. Ska vi göra kan, liknande mitt typ? Ja, varför inte? De kommer definitivt kan fighta oss mitt. Men jag har blink. Snart 12. Jag springer dit. Ja, jag har snart manta. Nice. Fucking Dragonlance också, ja.
8-6 net worth. Nej, big. Ja, 2-8. Jo. 7-7. Ja, kan typ gå om. Pusha mig ut nu då, med åtminstone antingen draw eller sniper. Jag kommer komma. Spectre top nu, han har... Han har blivit med nu. Han blivit med, ja. Oh, jävlar. Ja, oh, smokat på. Portrain. Det var DD också, gå inte på. DD på Void och... Fuck. Ja, haunt använd då. That's a big item i det gamet alltså. Vadå? Groove va? Ja, fick vi det? Eller? Ja. Kan vi men kunka? Spectre haunt. Ja, Spectre haunt. Kunka. Oh, bam. Okej. Ja. Det var 18. Det är vision här uppe någonstans alltså, eller? Jag förlorade 0 guld när jag dog i alla fall. Pusha mid med när vi har folk då. Behöver du ha den där arbetet alltså? Du kanske visste redan. Nej, jag behöver inte. Men jag vet inte vad jag ska annars riktigt. Nej, så att... Ja, jag kommer i mitt då. Tänk att du får mindre attack damage, men du kanske inte lever så mycket på dem. Fuck them up, boys. Vad fan vårdar han? Nej. Ja, just det, den där. Döda han bara. Han är död. Bra, snyggt. Big quest, Martin. Jag är här på kunka. Jag är klar, långt in. Ah, what the fuck? Den där flög långt. Lägg topp. Lägg där. Lägg topp på tornet också. Alltså kolla fort vi drar tornet. What the fuck? Ta till två. Kan jag ta ryggen? Eller något. Nej, jag bara tar. Jag vill gå upp här nu. Jag är här. Alltså båda alltså, vi står där utanför. Alltså kolla på det här. Nu så. Nu kan ni skjuta lite. Alltså vad? Japp. Ja, bot efter eller? Ja visst, varför inte. Eller den här, innan 20. Smart. Jag kan... Jag har ingen swap. Ser vi Spectre så kommer jag bara hoppa dem. Lite för trigger happy på. Jag springer till Lena här topp. Spectre! Han är ingen ulti. Nej, det är så fint. En schysst liten... du kanske ska gå Aghanims på sniper. Jag frågar. Den breakar i Spectres dispersion. Gör den? Ja. What the fuck? Jag tror det va? Det är så fan insane. Det är väl därför man kör fyra, det är väl typ enda reason när man kör fyra på den. Jag trodde bara man gjorde det för long range. Kolla på det på sniper. Aghanims. Här, kom och skjut på tornet. Ja, ta tornet bara. Skjut, ta det sen. Jag har en Vlad sen. Du håller på din, håller man inte på sig. Snitt av fyra snabbare, inaktivera fiendemålet. Men varför har du på svenska för? Breaker eller lite? Jag vet inte. Inaktivera det i stund bara. Jag är rätt säker på att det break, men jag kan kolla sen. Jag springer mot medan jag kollar. Ja jävlar, så är det bra. Nej, finns, Gustav. Jag kan ta. Ta bot då, gå bot. Eller ska vi ta Roche? Disable the enemy target. Jag tror att det är det, eller? Ja, vi tar oss bara. Disable är väl stunna bara. Kanske. Ska vi ta oss eller? Bara gå in och skjuta på honom. Ja, varför inte. Jag har fick en gång också. Mitt. Ja, jag kan ta den efter oss. Ja, jag är klar. Kommer. Då kommer Arvid. Jag försöker rädda dig. Gå in här, jävlat. Här, Spectre. Jag har 3-shot av honom med multishot. What the fuck? Han kör på mig. Nej! Åh! Vi hjälper Arvid. Nej, fuck. Ah, ja, fick. Big spot, Martin. Vi pushar så på det här. Pusha med. Gå på high ground, på riktigt. De använder spot. 2 döda 30. Alltså, de kan inte göra någonting utan typ 2 items och Spectre till. Nej. Okej, jag gav dig.
Ja, ah, sick. Det är bara gå på det. Du kan öka okay, din range alltså. Ha. Jag har ingen ward, Martin. Jag har ingen range. Oh my god. Pusha bara. Är du eller? Rubik måste det vara. Ja, det är jag. Backa. Är det du? Okay. Bra. Bottfarm. Nej, jag är bara lat om de hoppar på oss. Nu tar vi bort. Här snackar han! Här snackar han! Jag portar in. Oh god. Det är fan big. Kill. Jag har inte ulti. Nu kommer de ju. Jag har team. Jag löper. Jag löper, jag är här. Jag fick kunka. Nej. Jag är inte dead. Bra. Men fan vad långt bort han la den. Ja, jag dog. Men jag har min armor med er. Så den får plats i alla fall. High grounds. Jag springer, ja. Vill han cut a wave? Jag löper. Keep the creep alive! Nice. Big high ground på det här. Här kommer Q-are det. På kullan. Men om vi ser var Q-en kommer så kan vi hoppa lite. Upp på... Nej, han behöver inte stå där. Han skjuter så jävla snabbt ändå. Vi kan ta topp sen alltså. Vi är inpushat. Rubik. Bra. Jag är vid liv nu, så jag springer mot er. Spectre var här. Han är bakom oss. Dödde vi någon sen Roche? Nej, jag vet. Han kan inte. Vänta. Nej, det gjorde vi inte. Nej, det blev teamfight då. Jag tänkte så vänta, jag har ingen eget. Nej, så vi dödade alla mitt, så bara fan vi går mitt istället, sa vi. Ska vi Roche nu då? Kan vi göra. Kan man väl leva? Finishar vi bara gamet. Ja, men vi kan, det här är fortfarande ett råd på oss. Jag gör ju mitt quest bara, okej. Okay. Jag måste göra viktiga swaps och döda dem inom 5 sekunder. Just. Hur många är det kvar? Jag har... 3 till. Alltså fatta om jag får Aghanims också. CP long range och jättemycket attack speed. Ja. Det är det här också så du kan döda Roshna bara. Oh nice, I take. Jag har en sån så jag kan heala, så easy peasy. Jäklar! Han smälter! Tanke. 600 gör jag när jag plockar bra. Wow. Kul spel. Jag portar en bot. Vänta, jag har ingen TP. Den är i basen. GG. Jag tror den var på kul. Nej! Ja. Det skrev jag i Ovesson också. Kom on, han ultar. Han kommer hoppa på någon av er. Han är på mig. Fick han? Nej, jag vet. Alltså, ut är Rockstav. Jag hörde inte att han hoppade. Jag tror han var där. Nej, jag tror inte heller. Bantus. Jag har pipe nu. Så de har väl gett upp, eller? Ja, de ger mig Bramble-questen. Nej, han tog den! Det är egna. Du får 86 agility av mig. Det är fan crazy. Jävla OP-aura. Nej, kan ni döda inte, döda inte, döda inte. Vad fan säger du att jag inte ska döda för... Nej, Gustav. Gustav tror jag. Got him. Men det här är ju asnice med sniper och grejer. Nu kan vi stå utanför. Nej! Jag dog. Kom. Ja, just det. Jag dödar snart. Döda dem. Jag behöver 3 stycken timmar här.
Ja, nej, vänta, vänta. Hold. JV, toxic. Mm. Vadå? Toxic, pushar. Vadå toxic? Du pustar och pushar. Jaha. Kom. Här Martin, så på honom. Nej! Så på honom! Där då! Nej! Nej! Du fick den. Ja, jag behövde en till. Triple kill, guys. Let's go. Döda den snabbt den första pojken. Här. Wee. Jag är död. Ja, men... Klag. Oh my god, toxic. Ah, ja. Hit my rampage. Lite för enkla games, vad fan händer? Vad fan händer? Jag vet inte. Det är som att igår var det liksom allt så här, fan det var så nära. Och nu bara allt bara, det går bra. Åh oh, fan, vi fick två till som kom och försökte hjälpa till. Fan vad nice. Igår bara, försökte döda någon. Åh, de var alla där och vi dog. Okej, We back boys. We back. Är du inköpt nu? Japp. Nice. Det ser ut som en sån här en smurf som har gått upp två medaljer på två där. True. Det är bra. Du är ju lite smurf. Jag menar, du tankade i din rating med flit. True. Ja, eller hur? Nightmare noises. Fick jag nu. Jaha, jag trodde du menade att det som lät var nightmare noises. De sitter och äter, du bara, nu får jag mardrömmar. Det gick bra. Det gick väldigt bra. Känner att det inte är så svårt för typ, jag förstår. Ja. One more time. Vi kör med.